Hej son, tänkte jag skulle open in your face. Det är sån happy hour nu. Så jag börjar köra på med FIFA Points. Ja. Och därven, ombudsarna. Nego. Kulusina. Därven. Pappa du på lupusus. Därven, fitt någon. John. Snooky. En bokja. Ja. Det är flott. Lager og helt på for sånn trophy nå. 85 i sånn 85 millioner. Jeg kløver det. Ja, så tenkte jeg at du kjøper en sånn enda en sånn pakke. Jeg vet ikke helt om jeg skal. Jeg må 100 til. Ja, faen. Shit. Ja. Ok. Ha det.